I Kulturparkens audioguide Historiejakten ska du hjälpa vännerna Olaf, Tove och Sigrid som tappat bort varandra i tiden. Genom att lösa roliga och utmanande uppdrag hjälper du vännerna att mötas igen. Hur många fönsterrutor är det sammanlagt på baksidan? Du kan även vinna fina priser om du klurar ut det hemliga lösenordet. Audioguiden finns i Kulturparken Smålands app Kulturparken som laddas ner gratis från App Store och Google Play. Sätt igång och hjälp vännerna och upptäck nya spännande platser.